i maj är läget egentligen oförändrat jämfört med april. Socialdemokraterna på 31,7%. Deras starka uppgång från april bekräftas därmed. Vi ser att de får väljare från i stort sett alla partier utom från Kristdemokraterna. Tittar vi på de andra partierna, Vänsterpartiet på 9%. De har ju fått lämna lite väljare till S, men fortfarande över sitt valresultat. MP under 4%-spärren. Tittar vi på de andra samarbetspartierna, Centerpartiet på 7,2 under sitt valresultat och Liberalerna under 4%-gränsen. Det är svårt att vara samarbetsparti. Man kommer överens om saker och folk tänker på egentligen på det största partiet. Moderaterna 18,6% borde kanske ha gynnats lite mera av att det går mot ekonomi och sysselsättning. Det har vi inte sett. De är ändå bättre än från vad de var för ett år sedan, för då hade de under 16%. Tittar vi på Sverigedemokraterna så ligger man just under 19%. Och det är ju en väldig skillnad mot i höstas, för då var man med och tävlade med Socialdemokraterna om vilken vem som skulle vara största parti. Men man är fortfarande över sitt valresultat. Vi kan då notera och en sak att bland män så är man då inte självklart längre största parti, utan man är lika stor som Socialdemokraterna. Det är en förändring, därför att ett tag så har man varit största parti bland män. Så det är det sammanfattande läget. Vi kommer nog ta oss ur det här läget när coronakrisen är över, men annars så finns det väldigt mycket förutsättningar att just det här läget ligger kvar. Men sen då kommer ekonomi och sysselsättning, och det kommer säkert kanske att driva den politiska agendan. Men då mäter vi ju igen. Vi börjar med att mäta i juni igen.